Niklas Bergfors, välkommen till en ny säsong med Djurgården. Tack så mycket. Hur är det att vara på plats här och starta upp det hela igen? Kul. Det har varit lite spännande att träffa alla nya. Så är det alltid inför en säsong. Idag blir det lite separat med att bara träffa alla och gå igenom lite. Alltså. Nej, men det är kul. Och som du är inne på, en del nya ansikten. Vet att i alla fall ett av dem är välbekant. Va? Tänker på Linus Widell. Ja, nu var det ett tag sedan. Men, ja, nej, vi Södertälje en gång i tiden. Vi är något år i Ryssland tillsammans. Så ja, kul igen. Och tankarna kring den nya gruppen som möts nu för första gången på riktigt idag? Jag har inte riktigt hunnit prata med alla än. Utan vi har haft genomgångar och så om Djurgården och identitet och allt. Så det ska bli kul att komma till den delen och prata mer med varandra. De här genomgångarna kring identitet och vad Djurgården står för och betyder och vad vi har för roll ute i samhället. Vad innebär att få ta del av dem som spelare? Jag tror det är jätteviktigt, framförallt som ny och kommer in i en organisation med allt vad Djurgården står för. Så jag tror det är viktigt att ta del av det och känna verkligen vad för tröja man kommer sätta på sig i vinter och vad den representerar. Och det är mer än bara ett hockeylag i SHL. Så, jag tycker det har varit tydligt och bra och hoppas det sätter sig hos alla. Nu är det ju såklart en bra bit kvar till säsong, men någonstans är det ändå här idag som det stora arbetet börjar. Ja, absolut, så är det. Första dagen på den nya säsongen, så det är kul att vara igång. Om vi tittar lite längre fram så är det inte så mycket genomgången kanske, utan en hel del träning, försäsongsträning och så vidare. Fystest är på gång redan imorgon, är det något man ser fram emot? Nej, det brukar vara lite segt, men det är en del av det och det är en bra matchstock, så det är... Ja, det är starten på sommarträningen och ett hårt arbete. Och vem tror du kommer leverera hårdast imorgon då? Vem kommer göra finast resultat? Får vi se. Det är spännande alltid med en ny grupp. Så ja, det visar sig. Följ du stått som fystränare då? Ja, men han är bra. Han kör tydligt hårt. Och, jag har haft han år nu så... Tycker det funkar bra, han är grym.